Aktuellt. Lilla Aktuellt. Hej, det är jag som är Daniela Ratana. Varmt välkomna in till min studio. Daniela Ratana, som länge körat bakom till exempel Sara Larsson och Oskar Lindros, tog steget 2018 och började uppträda själv som artist. Ni kanske känner igen låtar som Farsta Glitter, Havanna eller Jag är stark så in i Norden, jag så stadig och stentuff på jorden. Ja, precis, som rösten till en av systrarna Madrigal i Encanto, Luisa. Jag är absolut inte nervös. Har du alltid velat bli artist? Jag har alltid drömt om att bli artist. Och mina föräldrar säger att jag började sjunga innan jag började prata. Men hur känns det då att nå sin dröm? Det är inte som att jag vaknar upp varje dag och bara, åh, jag lever drömmen. Det slår mig liksom ibland så här, men gud, tänk att jag får göra det här som jag har drömt om. Men oftast, jag har ju liksom en vardag som alla andra när man stöter på liksom utmaningar hela tiden. Är det okej om jag tar av det här kaffet, Charlie? Jag dricker jättemycket kaffe. Wow, nej, det dyra kaffet! Nej. Jag är Einstein. Du har ju då rollen som Luisa Madrigal. Känner du igen dig själv i henne? Det kan jag verkligen göra. Hon ska vara den stora och starka. Alla ska kunna räkna med Luisa. Och till slut så vågar hon erkänna då att hon känner att jag börjar bli svag. Och det där kan jag verkligen känna igen mig jättemycket i. Att jag bär på väldigt mycket press. Då kan det vara jätteskönt att få erkänna ibland när man inte orkar. Liksom. Samtidigt som att det kan kännas jättesvårt och jättejobbigt. Daniela har ett litet speciellt trick när hon skriver sina låtar. Men jag har ju olika karaktärer kan man säga som jag brukar liksom spela. Nikita, helt så här galen, vild tjej. Tony, som är en garagegubbe. Det är liksom en del av mig som jag har. Alltså så här, man är ju olika personer i olika sammanhang. Man är en person när man pratar med sin lärare i skolan. Sen kanske man är en annan person när man pratar med sin bästa vän på rasten. Så att då går jag in i liksom de här olika karaktärerna när jag skriver låtar. Åh, bonsai trä. Åh, men tack då. Tack så mycket. Hej då. Ha det bra.